vet inte hur det är att se sin lillebror dö. Jag fattar inte hur det är att inte ha någon mamma. Pappa, varför pratar vi aldrig om mamma och Erik? Men vi pratar ju om det hela tiden. Kom igen då! Ja, jag kommer. Skål! Frågar du så jävla mycket? Jag bryr mig om dig. Det är svårt att tro idag.